Snygg, praktisk och överraskande. Det är Flippin. En färgglad soptunna som ger ditt hem en härlig designkänsla. Den kommer även att hålla länge eftersom den har 10 års garanti och service från Brabantia. Flippin finns i en mängd färger, så det finns definitivt en som passar dig. Den rymmer totalt 30 liter, så det finns gott om plats. Dessutom kan du öppna locket med ett enkelt tryck med fingret. Titta, så här gör du. Locket nuddar inte väggen när det öppnas, så att det varken låter eller skadar väggen. Flipbin är lätt att tömma och hålla ren. Den har en urtagbar hink i plast med grepp som är exakt utformade för soppåsarna Perfect Fit från Brabantia, som är helt osynliga från utsidan. Flipbin har en stor öppning som ser till att allt hamnar rätt. Dessutom har basen en plastring som skyddar golvet från eventuella skador. Flipbin är 29 cm bred och över 68 cm hög i stängt läge. Dessutom är det överraskande nog den första soptunnan som även är snygg och färgglad på insidan. Flipbin är en innovativ soptunna med stor kapacitet som är lätt att tömma, överraskande lätt att öppna och som kommer att passa in perfekt i ditt hem.